Oh, well, that wasn't too nice, to be honest. Mosquitoes are really swarming the place right now, so I had to really hurry up with setting up the tent. For this trip, I went with a heimplanted tent. It's, I think it's called the Fistral. It's an inflatable tent, so it sets up pretty fast. It's quite spacious as well. I think you can sleep comfortably two people and maybe a dog in here, so not too bad. Idag är vi ute och vandrar uppe på fjället på väg ut mot Mittokläppen om vädret vill sig väl. Annars blir det våfflor och kaffe uppe på Djupdalsvallen. Då tar vi det lite lugnare. Vi är lite halvslitna i kroppen. Vädret är lite halvsvajigt också, så att vi drog till Tennfallet utanför Tenneskröket kan man säga. Till den här sjukt vackra forsen. Lite fyskam. Det blir lite lunch, lite kaffe. Ja, har det lite gött. Nu ska vi paddla kanot på Ljusnan. Det blir jäkligt fint.
Meta selfie. Ja, det är blött och gött. Ja, fy fan. Men vacker paddling. Herregud vad fint. Det är lite blött. Magiskt.